Vad tyckte du om Olof Palme? Jag vet inte, jag har aldrig träffat honom. Vi håller på med dokumentären The Palme Assassination: The Lost Trail, som handlar om Christer A, som var länge misstänkt för mordet på statsminister Olof Palme. Och nu, efter flera års research, har vi äntligen kommit över bandad ljudinspelning från förhör. Där vi för första gången får höra Christer A's röst. Ja, Christer, du har ju under en längre tid varit föremål för utredning i Palmeutredningen. Och grogrunden för det har jag klargjort för dig att det beror ju på det här vapnet som du har haft och som du påstår då att du ska ha sålt. Jag skulle först vilja ställa en fråga till dig, Christer. Vad var dina tankar och funderingar då du fick reda på att statsminister Olof Palme hade blivit skjuten på Sveavägen den 28 februari 1986? Kommer du ihåg vad du tänkte och funderade? Satt väl på tvn där Tom och tittade på nyheter. Mm. Satt och tittade på tv. Ja. Var bodde du då? Då var det i Vasastan, i Hälsingegatan. Men vad funderar du? Vad tänkte du? Ja, man vill ju följa med. Ja, men vad var dina egna tankar och känslor? Jag ska beskriva det. Ja. Vad tyckte du om Olof Palme? Som person. Ja. Jag vet inte, jag har aldrig träffat honom. Som politiker då? Ja, som politiker tyckte jag väl inte om honom. Och anledningen till det, vad var det som inte... Det var väl inte den inriktning som jag tänkte. Men vad kände du för... Kan du beskriva dina känslor när du fick reda på att Palme hade blivit mördad? Ja, så bra att beskriva sig. Grät du eller blev du glad? Eller? Nej. Jag varken grät eller blev glad. Vad var dina tankar vem som kunde ha gjort det här då? Ja, han undrade. Och det var ju spekulationer. Jag gick ut och köpte tidningar och sånt. Vi var i Strandlag eller dagen. Så var det Lisbeth Palme som hade sagt något om kroatiska risker. Var du nere och tittade på mordplatsen? Nej, jag satt och tittade på det och såg det. Det var mycket folk kanske. Och berg med blodmål. Kommer du ihåg själv vad du gjorde den här fredagskvällen? Den 28 februari 86. Ja, det var ju så på kvällen så var jag I bostaden? Ja. På? Hälsingegatan, 19. Hade du sällskap av någon? Nej, jag hade inte sällskap. Var du ute någonting under kvällen? Nej. Det var ju mitt i natten.
Men jag ställer frågan återigen. Alla fick vi olika känslor när vi fick reda på att vår statsminister hade blivit skjuten brutalt på en gata i centrala Stockholm. Vad var dina känslor? Verkligen. Man kan väl liksom inte ta till sig det kanske. Han hörde ju på tv när visade bilden. Vad var det som störde dig gentemot Olof Palme? Vad var det för någonting som du tyckte inte stämde med din? Nej, det var han som saknades i partiet. Det var inte Palme som person. De politiska åsikterna alltså. Du nickar? Ja, jag är ingen socialdemokrat. Nej. Och varför är du inte det för? Ja, det är väl ett fritt land. Ja, absolut. Ganska snart efter mordet, några dagar efter, så sitter ju då Holmér bland annat, länspolismästaren i Stockholm som numera är avliden, och förevisar ett liknande skjutvapen som det troliga gärningsmannen har haft. Det vill säga Smith & Wesson. Vad tänker du då när du ser honom visa ett sådant vapen? Och då tänker jag på att du själv innehade ett sådant vapen då. Ja. Tack för att de skulle hitta vapnet stort. Eftersom de visste vad det var för att det är man funderar. Vid den här tiden frågan, var fanns ditt vapen då? Nej, jag var på vintern. Jag hade dem inlåsta i bankfack. På vintern när det inte var säsong. När det var säsong så hade jag dem hemma. Var någonstans hade du dem inlåsta sig? Bank. Och vilken bank? Det heter ju snart det. Det är den där banken som ligger i Kungsstegen. Det var inte på något sätt utlånat vapnet eller? Du hade full kontroll på var det fanns? Ja. Nej, men när man skjuter tävling då är man ju utomhus för det mesta. På våren, på sommaren. På vintern är det inte tävling. Sedermera så kom ju de här kallelserna. Och det var ju allmänt känt via massmedia att innehavare av aktuellt vapentyp då, Smith & Wesson revolver, skulle uppvisa de här för polisen. Hur funderar du då? Vad tänkte du? Ja, jag tänkte att de kommer att snacka på dem. Gjorde de det? Nej. Men du fick ju tillsänt kallelse. Ja, på Hälsingegatan var det ingen som kom och knackade på dem. Men du fick väl brev, kallelse att du skulle komma och visa upp vapnet? Jag bodde på Hälsingegatan. Ja. Men fick du brev om att du skulle komma och visa upp vapnet? Ja, just det. Så. Jag tror det var... Det känns surrealistiskt att ha hört den. Jag har haft en bild av rösten under många år, men det är något annat När man hör det. när man hör det. Det stämmer. Vi kommer nog lyssna på förhören många gånger.